Okej, musikvideo för Trasigt porslin. Den är egentligen uppbyggd av tre olika delar som jag ser det. Scenen med Jack, min son, scenen med mig själv och scenen med mina två vänner Marcus och Jennifer som i den här videon spelar, ja men det är så här, ett par med alkoholbekymmer. Hur som helst, Marcus och Jennifer, jag tycker de gör ett kanonjobb. Ingen av dem har någonsin varit med i något liknande eller ens liksom en skådespelat alls. Så bra jobbat. Jag tycker ni skötte jättebra. Jag är så himla tacksam att ni ville vara med och ställa upp på det här. Och när vi filmade deras grejer, då hade vi ingen så här, bakom kulisserna kamera. Vi filmade inte så mycket runt omkring, utan vi träffades hemma hos dem, åt middag och sen filmade vi alltihopa. Och det var jätteskoj. Och det tror jag att alla tyckte. Särskilt tjejen. När jag suttit och redigerade, då tycker jag mig se att hon har en skådespelardröm har fötts och ligger så här långt bort i ögat och bara glöder. Så snart kanske hon kommer med i filmer. Det har jag ingen aning om. Hon kanske inte ens tyckte det var kul. Det borde jag ju frågat. Varför inte fråga? Det är klart. Jo, men det tyckte de. Alltså, vi hade ju roligt. Vi skrattade ju. Jo, men de tyckte det var kul. Det är jag säker på. Eller Marcus och Jennifer, ni får kommentera om ni tittar där. Var det kul? Och den andra delen, det är när jag sitter i Jacks rum och spelar gitarr och sjunger. Och jag filmade faktiskt lite när jag förberedde för att kunna göra det här. Så ni kan få se det. Det första vi behöver göra, det är att täcka för här. För här är det ju, det ska vara kväll. Det blir ju inte om det kommer ljus in i rummet därifrån. Så det är steget. Ändrade planer. Alltså mycket av ljuset kommer också härifrån. Så vi måste täcka för så. Och jag tar inte en grön. För grön, ljuset blir grönt verkar det som. Och det går ju inte. Ja, nej, men det gick inte heller då. Då får vi köra på den första idén och så får vi försöka komma på någonting sen. Så där, nu kommer det funka. Så. Nu ska vi börja fixa Jacks rum. Okej, här är alltså min sons rum. Och jag tänkte att det ska vara, jag ska typ sitta här. Man får lite leksaker som i bakgrunden. Den här köpte jag igår. Helt jävla grym. Jag tycker om den här lampor i bilden. Någonting som lyser, jag tycker det ger saker. Drattar om jag har fel, så tycker jag. Den här ger en jävla massa just nu kan jag tänka. Så bakom mig är tanken att det ska finnas lite lampor. Kanske någon i förgrunden också, jag vet inte. Så nu ska jag sätta upp lampor. Och för att få den här barnrumsgrejen så kan man ju inte ha så här stroboskop och sånt som bara... Nej, utan då måste man ju ha någonting som känns lite barnigt. Och den här tycker jag, superbarnig. Så, det här är grymt. Här har man skoj. Okej, nu måste jag skynda mig. Så här blev det, jag körde hatten. Och det är så jävla svettigt. Här kommer Theo, hej. Där är Theo, han är en pudel. Och han typ hatar alla. Men han är våran pudel, så vi tycker om han i alla fall. Och här kommer Rufus. Rufus är lite snällare, han tycker mer om folk och sådär. Ah, ja, men jag är i alla fall klar nu med min, jag tror det, jag orkar inte mer. Så såg det ut. Vidare till Jacks grejer. Och det är ju här jag tycker att det blir lite svårt. För ja, men när han fyllde ett år så gjorde jag en låt till honom och klippte ihop en film med grejer vi hade filmat under hans första år. Och sen la jag ut det på Facebook och alla tyckte det var jättefint och sådär. Men sen tänkte jag att, är det verkligen okej att göra så här? Att så här, plocka ett år av någons liv och bara offentliggöra det. Här, se vad han har gjort under ett år. Han kan ju inte säga något om det. Och han bryr sig inte just nu. Men kommer han vara skitsur på mig för att jag gjorde det sen? Eller inte vet jag. Det är mycket de tankarna jag har brottats med även i den här videon. Men nu är det ju så här, nu har jag verkligen varit noga med att han får inte göra någonting som han kan tänkas skämmas för när han blir större. Det enda skulle kunna vara, det är väl typ när han börjar dagis. Och de andra dagisbarnen, fan, var det inte du som var med i din farsas musikvideo? Eller fan vilken dålig låt han hade gjort. Det vet man ju inte. Hur som helst. Jag har funderat väldigt mycket på det i alla fall. Men kom till slut fram till att i och med att han bor här. Jag menar, det är min son och det är enkelt att ha med honom. Och hans scener gick jättebra. Fram till det att vi skulle filma honom när han tittar ut genom dörrspringan. Vilket för mig var en väldigt viktig del av musikvideon. För det skulle ju så här knyta ihop säcken. Och man skulle fatta vad allting handlade om. Att allting hängde ihop. Vi kan titta på det bara det klippet. Ja. Och så här såg det ut när vi försökte med det här. Hej, kan du gömma dig? Ja, och så här var det. Så vi la ner det ganska fort. Han kommer inte kunna stå här still och titta på liksom. Och titta ut och se sorgsen ut. Han var inte riktigt där än i sin skådespelarkarriär. Vad gör man då? Jo, då startar man sin dator och så gör man grejerna där istället. Jag ska visa hur jag gjorde.
Okej, okay. Så vad jag gjorde först, det var att försöka hitta en bild på honom där han ser lite sorgsen ut på något sätt. Så jag tittade runt i datorn och hittade till slut den här bilden. Så först av allt, då tog jag bort bakgrunden och bara klippte ut Jack så han är själv där. Sen gick jag över till After Effects. Så lade jag på en bakgrund bakom, som man ser skitmycket. Och sen gjorde jag helt enkelt att jag gjorde en dörr i här. Av liksom en ruta som jag färglagt. Sen gjorde jag den suddig för den ligger närmare honom. Sen lade jag en dörrkam till och sen dörrlist. Som egentligen bara är ett svart streck. Och sen när jag var klar med det, då la jag på lite kamerarörelser så att det känns liksom som att kameran rör sig. Och sen ändrade jag bilden så att de passar ihop med den andra. När jag hade gjort det, då la jag på det som jag har döpt till ben här. Och det är samma sak som med dörrarna, det är också bara en svart färgruta. Och sen när man spelar upp det, då får man känslan av att det är människor som går förbi hans, eller så att det är ben som åker förbi. Så gjorde jag det. Okej, jag ska väl inte prata om det här hela dagen, såklart. Vill ni se mer såna här saker, så här tekniska grejer jag gör, så får ni gärna kommentera. Vill ni se mindre, samma sak, kommentera. Så det var egentligen allting jag hade. Musikvideon finns ute samtidigt som den här videon. Så om ni inte har tittat på den än, så rulla över och kolla på den. Och är det så att ni tycker om den, så får ni jättegärna dela så mycket ni vill. Prenumerera gärna på min kanal, det betyder jättemycket för mig. Vi hörs igen nästa vecka. Hej då.